Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Minecraft-avsnitt här på min kanal. Hej Softis! Hejsan, hejsan! Hej, du, vad, shit vad långt du bygger. Ja, jag tänkte att det är lika bra. Det är det, ja. Att det kanske inte är lika bra, det kanske är lite sämre. Men... Som ni ser i både tumnagel och titel så är det en pool vi ska göra, eller en pool area, typ en public pool area. Ja, en sån där. Ja, finns det i Sverige? Jag tror att det finns i Sverige också. Jag har inte varit med om någon riktigt där jag har bott. Nej, jag har aldrig sett någon. Men det måste ju finnas. Men grejen är att det är inte så varmt året runt i Sverige. Det är väl kanske därför det finns. Medan i USA så finns de lite varstans. En sån här där dit folk kan... Som ett badhus fast utomhus. Ja, där de kan ta sig och... Och ta sig dit och sola och bada och ja, umgås. Och typ. En liten badvakt. Typ. En liten lifeguard. Just det, lifeguard. En Baywatch höll jag på att säga. Exakt. En Baywatch, ja. En poolwatch. Ja, men vi kan döpa en till direktören. Ja. Eller Lasse Bosse eller någonting. Passande nog. Här tänkte vi ha den, så den är ganska nära våran lägenhet. Jag menar, du och jag måste ju svalka oss ibland, eller hur? Oh ja, det blir så varmt där inne på somrarna. Det blir vad varmt det blir. Sinnessjukt varmt. AC:n funkar inte. Så, nej, vi har faktiskt ingen AC, det är Minecraft. Ja, det är därför. Så vi ska trycka ner lite så att det blir jämnt och fint här. Ja, vi kan ju inte ha knölet runt poolen. Det går inte. Har du kommit fram till något material man skulle kunna ha den här? Kvarts. Av? Jag känner ju concrete. Det gör det, ja. Eftersom... Nej! Vet du vad vi borde ha? I botten Nej! På poolen så borde vi ha det här terrakotta som man kan forma i olika... Vart någonstans har du? I botten på poolen. Oh. Du vet, det här terrakotta, den här blåa terrakotta som man kan göra olika mönster av. Glazed. Exakt. Ja. Det borde vi definitivt ha i botten på pärlan. Jag springer nog och kikar direkt ifall vi har ofärgad terrakotta. Gör det. Och den här vägen trycker jag vidare in här nu. Ja, gör det. För den där går ju spikewalked. Den ska ju... Exakt. Vi ska se om vi har. Jag tror att vi har. Vi har så det räcker. Med glazed eller vad? Nej, med ofärgad. Ah. Så får vi färga den och glaza den sen. Very good. Vad vi nu ska ha för färg. Fan, jag skulle vilja titta på dem så att jag vet vilken man vill ha. Ja, vi har ju gjort ett sånt avsnitt. Ja, det skulle vi kunna kika på. Så att man får se vilken som är vilken. Jag tror att det blir typ så här. Orange, grön eller blå. Vi behöver starka färger. Akta bakom! Om vi ska ha på ditt as. Sluta skrämmas. Typ cyan eller något sånt där. För den är vit och lite gul, tror jag. Ja. Man kan tänka sig att det kanske är lite torkat kalk som har fastnat och blivit gammalt och äckligt och så. Nice. Ska vi ta sova och kolla på någon sorts terrakotta och så kan vi återkomma när vi bestämt oss? Det kan vi göra. Ja, ja, ja. Da. Det passar ju sjukt bra med solen. Som är den här. Och pooltemat. Sen tog vi kvarts. Mm, för att jag ska hämta all kvarts vi har. Den vita konkreten. Konkreten? Den vita konkreten. Den vita konkreten var ju typ ljusgråaktig. Ja, när det var emot det där jättevita så såg man att den faktiskt inte är vit. Nej. Hur mycket hade vi kvarts att räckte? Vi har 4 stackar. Ja, det kan bli tight för det ska ju på väggarna också. Ja, vi kanske behöver mina lite. Men däremot kan vi ha den vita konkreten uppe på som... Men du, här i nersteget här kan vi ha stairs. Ja, för att efter updaten så kommer det inte se fullt ut under vattnet. Nej, det är så ju perfekt. Vi kan ha det här. Ja, men det är klart att vi ska ha. För vi ska ju ha en liten det här är den här korta poolen, låga vattnet så att säga i poolen. Ja, här så går man ner plups, och sen går man ner plups. Sen kommer stegar också kunna användas i vattnet. Det vet jag inte, men det antar jag. För då kan vi sätta en stege här. Det borde man finnas upp. Järnstegar. Har du lite vit konkret bara för att testa? Du kan, nej, men terrakotta har jag. Och... Jag kom på att vi måste ta och gräva bort Ja, den här kanten.
Okej. Okay. Ja, vi vill inte ha dirt här eller? Va? Nej. Nej. Jag ska se om vi har några färdiga trappor här. Vi har 47 trappor och 12 slabs. Nice. Så do kan it. Vi använda det vi har. Innan vi hämtar nytt. Ja, så slipper vi göra om de hela blocken. Så. Gör vi så här då. Ska vi göra så eller ska vi börja direkt här vid... Så kan vi väl göra, va? Och sen stega ner precis dit, ja. Och sen kör vi mönstret igen. Ja. Jag tror vi får stega ner det ytterligare en gång nästan, va? Ja, men vi kan göra en till, en ännu djupare del. Ja, precis. Så det kan vi göra. Så att det blir lite dybde på det. Ja, sen får vi ha hopptorn där borta vid den djupaste delen. Här var det en grotta. Självklart. Ja, jag kan hända att en gång i tiden att jag har varit nere och hämtat sten. Vad är det här för fyrkantigt hål? Det är jag som har... det är jag som har hämtat saker där. Ja, jag ser det. Här, ja, just det. På tal om att hämta sten. Ja. Vi har 0 sten kvar. Va? Jag kan ha gjort slut på all cobblestone här i mellandagarna. Jaha. I mellandagarna. I mellandagarna kanske. ja, så kan man säga. Ja. Vadå då? Har jag gjort. Nej, jag fortsatte och jag byggde inte klart för att det räckte inte, men jag fortsatte att bygga på Enderman-farmen. För att den är inte färdig. Där uppe i luften. Ja, jag fick ett dryck och bara fortsatte lite där. Du kunde inte sitta still. Ursäkta? Nej, jag tänkte säga du kunde inte sitta still. Men det var precis det jag gjorde. Jag sluddrade lite. Fast jag satt still. Du kan inte sitta still. Fucking stroke incoming alltså. Om jag slutar prata nu så vet du vad som händer. Då får du bara skicka hit ambulansen. Ja, okay? Absolut. Jajamän. Wow. Inga problem. Mörkt. Har all info. Ska vi ta en till? En till mönster. En, två. Så. Och sen stega ner till sista. Ja. Och där blir det... Kanske man kan ta ner två gånger till och med så det blir jättedjupt. Vad vet jag? Det kanske blir bra. Tror det här kan bli snyggt när det är klart. Ja. Jag undrar om vi ska testa med vit concrete som går runt här och sen blir det sjukt ful så får vi nästan ta bort det. Ja, får vi nästan testa med takkvarts istället. Vadå? Här uppe på menar du? Och där var kvartsen slut. Ja, men jag har. Ja, okej. Du menar här? Här uppe på, var det där du menar? Ja. Ja, men uppe på där du står där uppe nu, där kan vi ju ta, där kan vi ha concrete. Okej, ja. Det blir väl inte konstigt att ha... Nej, det borde det inte bli. Att ha liksom... Jag ser fram emot den nya updaten. Ja, jo. När vattnet rinner över stairs och slabs och så. Oj, här var det... Ja, det var lite hård här. Undrar om vi måste liksom uppdatera vattnet för att det ska funka. Har du... Vi måste gå liksom och dutta på allting. Har du vit concrete på dig? Nej. Jag lade tillbaka allting. Vi måste sätta ut slabsen igen menar du för att det ska funka? Ja, eller typ uppdatera ett av vattenblocken. Precis. Så att man inte bygger... Våran Guardian Farm då? Vad är med den? Den är ju byggd av sådana. Fast det ska inte påverka... Jag läste någonting om det. Du! Du, vi måste sätta dit sea lanterns. Ja, det är klart vi måste. Jag tar med mig några stycken. Vad skulle hända? White concrete. Ifall det liksom allt vatten bara kommer rinna rakt igenom våra fence gates där. Mm, det var någonting jag läste på Twitter om länkar och så här, det var någon som sa, för fan vad jobbigt, då kommer man få göra om alla farmar och allting. Och då sa någon, om det var typ... Jag vet inte vem det var, men han sa att det kommer att påverka på det sättet. Jag vet inte, vi får se. Ja, det blir spännande. Ja, det återstår att se. Bygger du golvet här? Golvet? Ja, det kan jag. Botten, eller vad man ska kalla det för. Du har framkallat små djur här. Ja, precis. Jag har en liten som mobbframkallare. De dras till mig. En liten mobbare. Den där behöver jag inte ha. Den behöver du inte ha. Ja, okej. Okay. Så kan man ju göra. Ja. Där bort den. Då satte jag ju en... Nej, men... Vad fort om det gick sönder. Ja.
Vänta. Ja. Den... Så här. Så. Precis. Helt rätt. Helt korrekt. Kommer det att stämma med mönstret här nu? Ingen aning. Nej. Nej. Vi får bara bygga ut den lite. Ja, du... Nu gör jag så här, för jag har det får vi ner. Faktiskt göra. Mm, jaha, okej. Okay. Det är jobbigt. Nej, men jag vill upp och göra annat. Kan inte stå här nere som en liten grävling. Arbetsmyra. Som en liten arbetsmyra. Ja, men då drar vi ut ett steg till då. Ja, do it. Då kommer jag få... Ja, det var säkert jättejobbigt för dig att ta bort dem där. Det tar jättelång tid att sönder dem, eller hur? Du anar inte vad som hände sen. Du, nej. Min spade däremot, den är snart broken. Min är helt hel. Har du mer? Jag har 12 slabs. Ska vi snåla med slabs? Ja, jag har 40. Jag har typ... Det räcker. Kan du bygga färdigt golvet? Ja, kan jag. Nej. Ja, du ser. Så här blir det när jag ska bygga färdigt. Det kunde du tydligen inte. Det här blir nice. Så. Här har du också, du kan sätta välplacerade lampor någonstans. Ja, jag tror det kommer se coolt ut när det lyser. När det lyser. Det måste ju lysa i vattnet, det vet ju alla. Ser det här riktigt jävla illa ut när det är grått bredvid vitt? Ska vi köra cyancement eller ska vi köra... Ja, det är kanske bättre att bryta helt. Jag tror nästan det, faktiskt. Istället för att försöka och likna, så går det inte. Det var inte så snyggt. 1, 2, 3. Här, på den lilla barndelen där blir det inga lampor. Nej, de behöver inga lampor där. De syns ju. Ja, exakt. Vad var det här nu? Det var vit glazed terracotta. Jag stoppar upp den här i någon låda här. Ja, ta det i vit terracotta, vet jag. Säg som det. Har vi det här? Ja. Nej, vad vi har white concrete i 2 lådor? Ja, jag vet inte. Vi har ingen ordning på det där alls. Känner jag. Jag tror vi måste ta en trip till Nether. Med kvartsen, tänker du på det? Ja. Jag har 38 block på mig. Kommer inte räcka, tror jag inte. Jag har 10. Frågan är vilken sorts concrete vi ska ta bredvid. Ja. Alltså cyan har vi ju använt som betong. Ska vi fortsätta med det eller ska vi bara ta någon helt annan? Ja, för då är det liksom våran betongfärg i så fall. Men du! Mm. Light grey då? Det borde kunna funka. Light grey vad? Concrete. Ja. Det blir ju lite så här. Oj, ska vi sova kanske? Vi tar lite paus och återkommer alldeles strax. Ja, nu håller du på att bygga golv här. Ja. Det är för att vattnet inte riktigt vill... Det funkar inte korrekt, så att säga. Nej, precis. Nu fejkar du till det lite så att det blir vatten över hela skiten här. Ja, jajamän. Men då kommer du bli vattenflöden neråt, eller hur? Ja. För det fyller ju inte ut... Det är lite så här farlig pool där. Ja, alltså ramlar du i här, då är du död. Ja. Hoppas inte det blir massa bläckfisar här i. Då får vi ringa antisidan. Ja, jäklar, ja, bläckfiskarna. Det är inte så bra. Kommer du att spåna fiskar i poolen? De här nya fiskarna. Bra fråga. Det får vi se. Kom vi på ett sätt som var smidigt? Ja, men jag måste ha mera... Jag måste ha mer sån här. Nej, men vi stod ju bara och höll in. Just det. Så var det. Det är bara... Men det kan du nog inte göra här. Då hugger du väl sönder botten. Ja, det... Eller också får du stå så du hugger precis så att du inte når blocket bakom. Här kanske. Det kan man göra. Nej, förbannat. Hallå! Hallå! Sluta nu med dumheterna. Alltså? Nej, fan. Nu gjorde jag sönder den. Golvet? Ja. Nej, jag sa ju det. Ja. Dumheter håller på med. Är det helt trasigt nu? Ja. Jag skulle vilja ha något större som jag kan sätta dit. Eller något hårdare. Obsidian. Ja, i och för sig. Det är hört. Men om du siktar så långt upp på blocket du kan så ska det vara lugnt. Du säger det, ja. Men då, nej, det går inte. För att jag måste sätta ut den också.
Ja, just det. Det var det som var problemet. Men få hit dem där då. De där, ja. Hur många vill du ha? Ja, hugg. Ah, du menar så? Ja. Så här har vi gjort någon gång. Fast det var med potatis vi gjorde där. Ja, det har vi också gjort. Gott folk, vi återkommer alldeles strax. Wow. Wow. Så fint det har blivit. Det här är alltså inte en gubbe som håller armarna utåt, utan det här är alltså ett topptorn då, så att säga. Här har du stairs. Ja. Thank you. Jag tänkte också på en gubbe där faktiskt. Men du, har du stairs? Jaha, ja. Om du sätter dem här under så ser det ut som att den liksom... Under... Ja, under där. Ska jag byta ut den helt kanske så? Ja. Why not? Absolut. Okala. Sen valde vi att sätta cyan, light gray och cyan igen, så att det blir lite, så att det inte blir så enformigt, utan det blir lite mera färger. Ja, lite mer formigt. Du, jag tänkte så här, det måste ju vara ett staket här. Du har varit i nedre, ja. Ja. Det måste ju vara ett staket här. Absolut, lite ticket booth kanske. Men frågan är om det ska kosta pengar. Helt irrelevant i och för sig. Men frågan är om det ska vara dubbla eller enkla. Jag tror att nästan enkla blir bäst, va? Ja, det tror jag. Det ser så fängsligt ut annars. Det är ju inte ett fängelse, det är ju en pool. Ja, exakt. Nu kan ju folk planka in här. Ja, det får de inte göra. Och hoppa in och, du vet, bada gratis. Fast det är ju olagligt. Just det, så det får man inte göra. Nej, det får vi hoppas att de respekterar reglerna. Ah, just det. Borde vi ha en litet picknickbord här också som vi har på andra stället? Ja. Du vet, som vi har vid macken. Jajamän. Det tycker jag. Sätt ut lite... Vad tycker du att det ska vara för färger på handdukarna här då? Blandade. Blandad sås vill jag ha. Blandad sås, ja. Shit, vad coolt det blev med golvet här alltså. Ja. Nu ser man vattenkanten här. Den här vattenkanten här kommer försvinna sen updaten kommer. Den vattenupdaten kommer. Till ja, vid trapporna där menar du. Mm-hmm. Ja, oja, det ser lite konstigt ut just nu, men det kommer bli bättre. Jag flyttar de här lite grann så att det blir nedersläbs istället för översläbs. Ja, gör det så att det inte kan spåna skit. Exakt. Exactly. Jag tror det blir bäst så. Ska vi se, vad sa jag? Vi skulle hämta minnet. Vad sa jag att jag skulle göra? Ja, ingen aning. Mattor! Ja, just det. Just det, mattor. Vi måste nästan ha vita mattor. Ja, ta lite färgglada och fina också. Fuck, vita mattor skiter vi. Så, vi tar... Det blir inte så roligt med vita. Nej, vi tar röda mattor. Väldigt icke-färgglatt skulle man kunna tycka. Vi skulle kunna ta lime-mattor också faktiskt. Jo, ja. Och nu pratar vi inte mattor utan nu pratar vi då om handdukar. Ja, självklart. Så där. Men det ser väl lite najsigt kanske, hopptorn. Eller ser det tuntigt ut? Tuntigt? Ja, jag vet. Tuntigt kanske var fel ord. Ajajaj. Nej, jag tycker det ser ganska fint ut. Fint? Vad bra. Ja. Skulle jag nog säga, faktiskt. Det är högst upp därifrån vågar inte jag. Nej, jag tänker inte hoppa därifrån här, faktiskt. Nej, eller inte hoppa från höjder överhuvudtaget. Du, fan ska vi göra med... Ja, i hörnen skulle jag vilja ha... Nu har jag inte rätt block så jag bara tar det jag har. Typ så här någonting... Och sen någon lampa ut så här på något sätt. Fast med ett annat sorts block. Ja. Lysa upp. Du, göm glowstone under mattorna. Under handdukarna. Ja. Väldigt bra idé faktiskt. Tack. Det var så lite så. Ja, det var det. Huh? Ska du göra någonting där man går in? Någon sak, någonting. Jag vet inte. Har du någonting in mind, ja, eller? Ja, inte mer än kanske typ två pelare med en liten... Lampa på? En båge över.
Det kan liksom göra. Markerar ingången. Men då måste vi ha en och samma färg för de sakerna. Ska vi ta cyan eller light gray som vi har i golvet, eller ska vi ta oss till ingången? Ja. Jag skulle nog ta någonting som det finns trappor av. Ja, men ta någonting då. Så sätter jag ut carpet så länge. Jag ska försöka göra lampor. Jag landar på ett trä här. Svart terrakotta. Vilket block? Var det inte svart terrakotta som var så här grönjävligt mörkt? Svart som inte syndes ens. Grönjävligt? Ja, var inte det svart terrakotta? Oklart. Den som vi byggde drakhuvudet av till portalen på förra stället. Det var ju så, man såg ju inte ens. Ja. Det var så svart, man såg ju inte ens vad man tittar på. För i så fall har de ändrat texturen, för den är inte så svart längre. Nu är den lite mer åt det bruna hållet. Brun sju. Om det var den, men jag... Eller var det svart concrete? Var det svart concrete? Kolla vad många som... Tror. Jag vill nog ha vita mattor här ändå. Det blir väldigt mycket färger. Alltså okay. Blandat alltså. Ja. Hopp. Jag vet faktiskt inte. Sätt ut och testa. Ja, Träigt. Blått. Vill jag ha? Inga, så jag tar terrakotta ändå. Do it. Ja. Det blir bara fyra lampor. Jag tänkte att man har något i hörnen. Så som du visade, eller vadå? Ja, typ så. På något sätt. Ja, men what the fuck? Kan jag få flyga som jag brukar flyga? Flyga som jag brukar flyga. Så, man skulle faktiskt kunna göra huvudkudde på det här vitt då, va? Huvudkudde? Blev väldigt konstigt. Har du ingen säng? Det är sant. Det är det faktiskt inte. Det här är carpets. Eller vad säger jag? Det är handdukar. Exakt. Något sånt där kanske, jag vet inte. Den här brunfärgen vet jag inte om jag... Nej, jag hade ju trott att den var svart, men det är nog concrete, som sagt. Ja. Och vi hade inga. Men annars funkar det väl bra, men kanske någon annan färg, kanske. Ja, men då tillverkar jag lite concrete av sand som vi inte har. Och svart färg som vi inte heller har. Vad säger du om det? God! Du, solstolar, kan vi göra det? Om man tar typ slabs och en stair. Vad säger du om den idén? Ja, det funkar. Det här är för övrigt handdukar, gott folk. De ligger här och solar. Nu är det ju ingen som ligger här och solar dessvärre, för att det är, poolen är ju stängd för renovering. Det är någon som har bajsat i poolen. Ja. Så att det är ingen som får bada. Filter satte igen sig. It's true. Vad sägs om träsolstolar? Wow! Ja, jag lyfte ifrån vattnet med raketer. Okej. Okay. Hur gjorde jag det? Det vet inte jag. Nej, inte heller. Ta vanliga, tror jag, faktiskt. Så. Jag kan inte ens lyfta från backen längre. Jag bara gör ett litet skutt. Jag tror att det är för att jag spelar in så FPSen är fucked. Ja, det blir något lite bugg där. Mm-hmm. Som i GTA. Ja, lite så. Ja. Det här blir ju skitcoola solstolar ju. Varför har vi inte tänkt på det? Ja, jag vet inte. Fast det har vi nog. Jag tror vi har gjort det. Jo, ja, det har vi gjort förut. Jag tror vi gjorde det på andra stället faktiskt. Runt den där lilla pölen vi gjorde där. It's true. Remember? I remember. Har du spelat South Park? Spelar nya? Ja. Remember? Fast inte, jag har inte spelat igenom hela. Nej, men du har sett dem. Ja, jag har ju spelat. Ja, no. Ja. Jag säger inte alltså. Så det får bara vara carpet, det får bara vara handdukar på ena sidan och bara solstolar på andra sidan. Ja, absolut. Men det ena sidan, det får du ju boka. Shit, det funkar inte så. Vi måste ju ha ljus här så att jag ser. Vi gör så här. Någon matta kanske. Ja, kanske. Kanske lite blått här. Kanske. Någon. Kan du inte ha en trappa? Där. Och två mattor. Hur menar du? Som solstol. Det blir ju skitfult. Alltså. Ja. Det var en idé i alla fall. Det blir jättefult, jag kan visa. Så här blir det då. Ja. Jättefult. Okej. Okay. Så kan vi inte ha det. Nej. Ta bort den. Skit i det här då. Mm.
Så. Får hitta på någon egen idé. Det här blir asballt ju, förutom den här bruna stolpen. Den var inte ball. Har du gravel på dig? Nej. Vad synd. Men vi hade bara 6 stycken. Aha. Men de här stolparna kan vi göra klart off-cam dock. Aj, ja, det får vi nog lov att göra, tror jag. Jag känner att jag är lite redo här. Ja, absolut. Om inte vi ska... Nej, vi kan visa i nästa avsnitt hur det blev med de här stolparna. Absolut, det kan vi göra. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för våran nya pool. Vet du vad vi borde ha här i poolen en annan gång? Nej. En gubbe som säljer i glass. Åh, oh, vilken bra idé du kom på där. Ja. Han kan heta direktören. Ja, det tycker jag vi gör. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för våran nya pool. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi då. Jajamän. Ha det bra. Hej då.